Ja, ja. Men den kom och Gunnar kom. Gunnar. Den har nog inte det. Ja, den har besiktats precis nyligen. Ja, de började med den. Kanske därför man tar bort nudge-mode. Nu testar vi här, vi ska testa det. Så ställ jag ställ det här. Det räcker av inte spekta som besiktar hissarna. De har bytt. Ja, nu är det Dekra som besiktar. Det är därför det inte tar tid att byta entreprenörer. Sjönde våningen. Och sådana här för handikappade, det är ju bra. Blinda. Kör ner då. Och så är det 28 av 2031. Och så där finns hela vägen dess huset. Testa en sak. Plan 0. Det